Hej, vi har fått in massa fina frågor från er där ute och jag har samlat några musiker från Norrbotten Big Band som ska svara på dem lite snabbt. Så vi gör en lite så här snabb frågequiz nästan. Och med mig har jag nu, vem har jag med mig? Dan Johansson, spelar trumpet. Janne Thelin, spelar sax och klarinett. Och Petter Olofsson, jag spelar bas. Fint. Vi river av lite frågor här till er. Mm. Vad är det konstigaste instrumentet som ett arrangemang som ni jobbat med krävt att någon spela? Oj. Ibland så vill ju kanske kompositören eller arrangören att vi ska använda de instrument vi har, men inte som vi brukar använda dem, utan att vi kanske rycker ur ventilerna på trumpeterna, knackar på klockstycket eller blåser luft genom dem. Ja, det finns alla möjliga sätt att få fram ljud på våra instrument som inte som är lite ovanligare. Ja. Fast om man tänker ett helt annat instrument, så kanske det konstigaste instrumenten, om man nu kallar det för instrument, var Maria Schneider skrev en låt som hette Cerulean Skies, tror jag. Där vi spelade lergök och massa sådana här fågelpiper och grejer. Ja. Det var nog kanske de mest udda instrument som vi var ganska många att spela. Ja. Har det någonsin funnits en valthornstämma? Ja. Mm. Och nu har de fortsatt, även om svaret är nej, trodde de. Ja. Vem i bandet hade tagit an utmaningen och spelat valthorn? Ja, det brukar ju bli någon av trumpetarna som får, som får spela den där stämman. Man kan ju skriva om den för flygelhorn som ligger lite nära i klang. Så här, så att, ja, det har jag gjort flera gånger. Det är kul. Vad häftigt. Mm. Men ett faktiskt valthorn har vi faktiskt haft med. Och då var det ju en valthornist som var med och spelade. Ja, men just det. Här har vi en som har varit med för 15 år sedan och upplevt Norrbotten Big Band. Och då hade ni med en saxofonist, som en svensk som har lirat med Marvin Gaye. Han var med i några produktioner. Vad hette han? Dave Wyszynski. Precis. Det var inte jag med. Han jobbade faktiskt med oss ett helt år här. Precis, ja, det var fantastisk musiker, bra saxofonist. Som tyvärr inte med oss längre. Nej, okej. Okay. Men vilket fint minne att man påminns om det. Att, ja. Ja, verkligen. Men då tänker jag, vad är bästa solot att planka? Ja, bra fråga. Jag läste den där på webben. Ja. Där, och var och svarade också. Och det var en musiklärare i Örnsköldsvik som det verkar som han undervisar i sax, trumpet och eller träblås, trumpet och trombon. Då svarar jag, när det gäller trumpet så är ju, det är bra att planka saker som är rätt så tydliga, som är liksom lätt att identifiera och höra vad den som spelar gör. Det är i och för sig ett grundkoncept när man spelar, men vissa kan vara tydligare än andra. Och Chet Baker spelar fantastiskt enkelt och melodiskt och väldigt fint på traditionell harmonik. Så att om man vill lära sig förstå traditionell jazzharmonik, då är det väldigt bra att planka Chet Baker. För då det är liksom, man får en väldigt fin guidning in i den där världen. Det var mitt tips. Sen kom det lite andra tips. Det var trombonisterna föreslog J.J. Jonsson, solon och honom. Och så var Robert kom in där och föreslog lite saxofonister, kommer ni ihåg? Men det finns ju en lista. Men vi undrar ju ändå, vad är det märkligaste instrumentet som någon av er äger? Det märkligaste har vi fått fråga. Det blev ju en liten tävling mellan oss där. Vad var det? Ja, jag såg att Jocke hade lagt upp en bild när jag spelade på min Electric Whale Instrument. Det är alltså en digital trumpet som jag skaffade för drygt ett år sedan. Och det är alltså en digital trumpet som skickar MIDI-signaler. Och den styr olika synthesizers. Och
Ja, med den kan man få i princip vilket ljud man vill. Den är väldigt känslig för lufttryck. Alltså när jag blåser i den luft så är den en sensor som är väldigt känslig där. Så att man kan artikulera väldigt uttrycksfullt med den där. Men vi ska du göra... Ja, just det. Och jag tänkte, jag har på gång nu, för jag har lite tid över det här tänkt göra förut. Men nu ska jag verkligen passa på här nu när vi har lite turnéer och grejer inställda. Att faktiskt spela in en liten demofilm och visa upp det instrumentet. Ja. Om det är någon som är nyfiken. Mm. Kul. Men Janne kontrade ju med ett annat instrument. Ja, kontra var ju det. Ett riktigt instrument. Ja, just det. Det är riktigt, ja. Ja, det är ett instrument som jag tycker är jättekul och en fantastisk förmån att få ha en kontrabasklarinett. Mm. En av två i Sverige, är det så? Det finns, just av den modellen är mig vetligt så är vi två. Det är vi och Philharmonin i Stockholm som har en sån kontrabasklarinett gjord av en instrumentmakare som heter Benedikt Eppelsheim. Mm. En jättestor klarinett som spelar lägre än kontrabasen. Oj, oj, oj. Ja. Konkurrens. Ja, jag vet. Vi har faktiskt... Det är okej. Okay. Det är lite kul faktiskt. När jag fick det där instrumentet hit så roade vi oss med att spela kontrabasduetter, jag och Petter. Mm-hmm. Genom för klassisk kontrabas då. Men, kul. Ja. Som vi försökte spela på kontrabas, klarinett och kontrabas. Mm. Vi får se. Det gick bättre för dig än för mig. Vi kanske måste visa något av det här. Det känns ju som vi får se. Vi kanske snor ihop något. Ja, eller hur? Coolt. Varför är det så mycket frukt kvar backstage men att chokladkakan är slut? Vad kan man svara ni på den? Ja, kan skylla på mig där, tror jag. Alltså, det var du som inte äter frukt. Ja. Jag äter alla kakor. Frukt är ju jättegott, men choklad är ju godare. Ja, precis. Ja. Trumpetsektionen är ju aldrig i någon sån där skål, för att det funkar liksom inte. Innan giget funkar inte, och i pausen funkar inte. Nej. För man måste ju rengöra liksom så mycket. Så egentligen handlar det att det är kompet som håller på. Samma måste gälla för saxofonbån. Ni gillar inte heller att hålla på. Det är naturligtvis en lite rolig fråga, men det finns faktiskt en förklaring. Därför när man äter, i alla fall för oss, när man äter frukt, när man äter ett äpple, när man äter en apelsin, så sätter det igång salivutsöndringen. Så att det producerar jättemycket saliv. Mm. Och när man då sitter och spelar så till sist så kommer du att börja bubbla instrumentet. Det har man nog problem med ändå. Så därför får man vara lite försiktig med att äta frukt innan man spelar blåsinstrument. Ja, men då har vi en förklaring till det där. Mm. Härligt. Vad betyder kixar? Undrar någon. Vad är kixar för någonting? Jag vet inte, kan man kixa på sax? Ja. Okay. Jag menar alltså själva termen kix, den är ju som förknippad med trumpet. Och horn, brass kanske. Mm. Jag tror man pickar ju fel ton, liksom, och så låter det bara klurk. Ja. det är en felspelning. Ja, alltså, jag tror att det, alltså, grejen är att själva ordet kix använder vi ju, men det är egentligen olika fenomen. Mm. På i alla fall på sax och klarinett när man kixar då blir det inte en ton, utan då blir det mer eller mindre ett tjut. Och det beror ofta på att det läker lite luft i det här röret som vi har, att det inte funkar riktigt som det ska. Okej. Men det är ett litet coolt ord, tycker jag. Så på sax så är det mer en fysisk händelse som man inte riktigt har kontroll över. Men jag tror att för er så betyder det lite annorlunda. Ja, precis. Det händer ju sällan oss, men... alltså, vi är ju aldrig... men vi känner väl till fenomenet. Mm. Mm. Ja. Vem i storbandet är det som har som äger flest instrument? Har ni någon koll där? På? Alltså, svårt för dig att ha... Inte för att vara sån, men jag tror nog att jag är uppe där ändå. Du är det. Mm. Jag har väldigt många dubbletter och många instrument. Lite grann som hockeykort. Att jag just det, på. Du samlar. Mm. Mm. Är det trångt hemma? Mm. Det är det. Vad fint. Av samma instrument då? Alltså antalet av trumpeter till exempel i trumpetsektionen. Vem har flest trumpeter? Ja, svårt att säga. Det är nog Jacek.
eller ekis. För ekis kanske jag säljer av sina. Jag har lite svårt, inte jag i alla fall. Men vad handlar det om? Är det typ 40 stycken eller är det 10? Ja, säkert. Ja. Det kan vara så. Ja, ja. Det kan det vara. Jag måste hem och göra hemma hos reportagen. Vi har ju lite, det blir konstigt att säga handikapp, men jag menar, jag spelar 5 instrument i orkestern. Och jag har, förutom kontrabasklarinetten, så har jag ju åtminstone 2 av varje. Av något instrument så har jag tror jag har 5 klarinetter. Av en typ. Och sen ja, har jag, det. Så att ja. Det blir många instrument blir det. Ja, jag tänker, ni lever ju med att öva väldigt, väldigt mycket. Hur mycket övar ni? Hur mycket tid lägger ni på att öva? Ja, det är väldigt mycket tid. Det är liksom alltid, det är alltid som man som blir över där man inte gör någonting annat i princip. Så att på något sätt är det alltid en ständig jakt på tid. Speciellt när man är på turné och sådär, för då kan man vara uppknuten till att göra resor och man ska checka in och sånt där. Så att ibland kan det vara svårt på turnéer att hinna öva så mycket som man skulle behöva. Ja. Nu har vi trumpetare lite fördel här. Vi har en sån här övningsordin man kan stoppa in trumpeter. Och jag har en fickornett också. Kan man sitta på bussen faktiskt. Och öva. Och öva. Det är riktigt bra faktiskt. Och, ja, nej, men så det där, det är en ständig jakt på tid liksom, till övning på något sätt. Men det, förlåt att jag flikar, men det är lite intressant, för det är lite olika typ av övning känner jag beroende på vilket instrument man spelar också. Visst. Men för mig är det så att om jag spelar 8 timmar per dag en hel vecka, då blir mina fingrar väldigt hårda. Ja. Så att då kommer min bas börja låta annorlunda. Och det blir lite svårare att kontrollera i och med att jag inte riktigt känner vad jag gör. Så då kanske jag behöver ta en dag när jag vilar till exempel och låter fingrarna liksom återfukta sig själva. Till exempel. Ja. Så. Och sen så tycker jag det finns ju olika sätt att öva på också. Mm. Alltså man behöver ju inte alltid öva med sitt instrument. Nej. Jag gör inte alltid det, till exempel. Och vad gör du då? Ja, men läsa igenom noter, liksom gehörsövningar, öva mycket med metronom och klappövningar. Just det. Samma saker. Mm. Det är lite skillnad för oss också. Både trumpeterna och trombonisterna gör ju ljudet med läpparna. Vi producerar ju inte ljudet, utan vi har ju ändra på sax och klarinett, så har man ju då ett trärör som gör själva ljudet, och på flöjt så är det ju som att blåsa i en flaska. Så vi har inte riktigt samma behov av just det här att hela tiden hålla igång läpparna för att det ska bli ljud. Utan det är snarare lite mer som Petter säger, att man övar i perioder, men det är minst lika viktigt för oss att kanske vara ifrån instrumentet en eller två dagar. Mm. Och sen när man plockar upp det, då har liksom muskler och sådär slappnat av och då är man i jättebra form. Mm. Det är som en elitidrottare, känns det som, lite grann. Mm. Man måste ha en plan, så är det. Ja, jag menar, jag tänker att det är som en elitsatsning verkligen. Kan ni berätta om ett bästa Norrbotten Big Band-minne som ni har med er? Det kan vara en konsert eller bara en annan händelse under tiden ni har. Oj, vi har ju roligt på jobbet hela tiden. Men sådär, en av era resor eller någonting som har hänt när ni var i länet, någon speciell konsert ute i länet eller? Mm. För mig var det ju kul att turnera med Randy Brecker. Mm. Det var ju både länsturné och vi var ju runt hela Sverige också. Och överhuvudtaget de här äldre väldigt de här musikerna med sån ruskig erfarenhet och som liksom en del är ju liksom själv, de är som del av traditionen på något sätt, som Phil Woods till exempel, vi var ute med för 6-7 år sedan. Det är ju helt fantastiskt att få turnera med en sån person och liksom höra alla stories och liksom, det, sånt är väldigt roligt. Det har ju varit några sådana genom åren, det var Clark Terry, var det ju, nu är det några år sedan, och Bob Berg till exempel, han berättade alla stories när han spelade med Miles och Dave Liebman.
ja, det finns en lång lista. Men för mig så var det fantastiskt att turnera med Randy Brecker. Mm. För det är en stor förebild. Ja. Det är som Danne säger, vi har ju haft förmånen flera gånger att få faktiskt jobba med våra egna husgudar. Alltså de som man lyssnar på när man... Alltså de som mer eller mindre är orsaken till att vi sitter här idag och har det här jobbet. Och det är ju naturligtvis fantastiskt roligt för oss. Mm. Sen finns det en konsert som jag inte kommer att glömma i första taget. Det var nu när vi spelade med Louis Cole på Moulin Rouge. Ja, den är för mig. Den är helt fantastiskt gig. Och var det liksom känslan i rummet? Ja, eller var helt det liksom... sjukt. Så otroligt mycket folk och en sån otroligt engagerad publik. Det var liksom, vi hade vunnit matchen redan innan vi var på scenen. Alltså det var helt... man brukar säga att taket lyfter jag tror att taket lyfter faktiskt på många år. Mm. Det var ju förra hösten. Just det. Ja, det var ju så. Precis. Petter, har du något? Är det samma konsert eller? Ja, alltså... Egentligen alla de gigen tyckte jag var, alltså på den turnén med Rosberg, var lite så för mig. Mm. Sen, men Moulin Rouge var extremt, för då fanns det också en decibelmätare på scenen. Så vi kunde se liksom att när vi spelade så var det den decibelen. Och sen när vi hade spelat klart en låt och publiken började skrika, då var det mycket starkare. Så jag sa, ja, kul. Ja, oh, häftigt. Oh. Men jag har ett annat roligt minne. Vi försöker ju liksom skoja med varandra lite grann också när vi är på turné. Sådär. Och när du, Janne, var turnéledare en gång, så vi var ute med Ebbot Lundberg. Och så skulle vi då åka ifrån Kiruna, tror jag det var, dagen efter gig. Och jag blev lite osäker på när bussen skulle gå, så jag ringde till Janne. Klockan var 9 kanske. Mm. Du, visst var det 12 bussen skulle gå? Nej, vi sitter i bussen nu. Var är du någonstans? Va? Jaha. Förlåt, jag kommer. Och så sen så, bara, lugn, jag bara skojar lite med det. Jaha. Jag har officiellt be om ursäkt. Nej. Jag tyckte det var roligt, men jag hade liksom en sån stark panikkänsla i ungefär 5 sekunder och sen så bara la sig. Men det var ganska kul. Efteråt, inte då. Nej, inte just då. Men nu är det kul. Men vad gör man för att få sektionsrep effektiva? Just det. Ja, den såg jag att Jacek hade ju svarat väldigt fint där. Att det är viktigt att vara förberedd när man kommer på dem. Att man har kollat på stämmorna, för då kan man liksom prata om musiken på en gång, liksom hur man ska frasera och liksom allting. Ingen behöver kolla upp vad det är för toner man ska spela, utan att man är väl förberedd. Det är en bra grej. Du vill fylla i med något igen. Jo, för det är ju så att speciellt när man sektionsrepar, så handlar det ju om att man liksom man finslipar det här att spela tillsammans. Och det absolut viktigaste verktyget man har, det är ju att lyssna då. Mm. Och då är en förutsättning för att man ska kunna fokusera på att lyssna på hur man, alltså det kollegorna gör och hur det låter tillsammans, är ju naturligtvis att man har kollat på sin egen stämma, så att säga. Mm. Kommer vi livestreama någon konsert, tror vi? Ja, det tror jag säkert. Det dröjer nog inte länge. Nej. Det har vi gjort också förresten. Vi har samarbetat med DLA förut, flera produktioner, så att jag tror de ligger kvar på nätet någonstans. Det är, så, ja. Det är väl de här hur det går med covid-19 nu som lite grann styr hur snabbt vi kan göra det. Ja. Vem i Norrbotten Big Band är bäst på rhythm changes? Rangordna 1-16. Den. Vad är det? Vad rhythm changes är, det är en speciell ackordföljd som jättemånga jazzlåtar bygger på. Det är en speciell ackordföljd. Det är liksom en A-del och så ett stick och sen en A-del. Och ofta brukar de där låtarna gå rätt fort. Och det kan bli en liten pryl att liksom ösa på de där låtarna. Okej. Okay. Så det är lite svårt att säga vem som är bäst på det, eller? Eller vill man inte? Ja, den skulle jag välja att passa på. Det är otroligt känsligt. Ja. Ja, men vi vet i alla fall. Jag fick det, jag kan säga så här, det är några som är grymt bra på det. Ja. De är riktigt på riktigt världsklass.
Vi kanske ska nämna någon känd låt som har rhythm changes. Ja, I Got Rhythm till exempel. Ja. Det är ju den låten som har de här ackorden. Och sen var det Charlie Parker som skrev något tema på den där. Ja, han spelade den låten. Ja, så kanske det var. Men sen så, alltså, om man tänker moderna låtar så har vi ju Flintstones till exempel, en rhythm changes. Mm. Precis, den känner vi många till. Ja. Nu måste vi hem och lyssna. Mm. Det känner jag i alla fall. Hur går det till när ni väljer repertoar? Det beror på om man ska jobba med en artist eller om man jobbar med en kompositör eller om man sätter ihop ett program för en speciell... Så att det är väldigt olika beroende på vad det är för... Alltså om vi väljer att jobba med Maria Schneider, då bestämmer ju Maria Schneider vad vi ska spela. Det är inget... Eller om hon har en speciell repertoar som vi ber henne komma hit med, som vi är sugna på, så blir det ju så. Så att, hur funkar det? Ni har ju en programgrupp. Produktionsgrupp. Kallas det numera. Precis. Hur är det bandmedlemmar som sitter i den? Var? Det är bandmedlemmar, vår producent Åsa Westling och vår program- och produktionschef Lennart Strömbäck. Tillsammans också med vår konstnärliga ledare Joakim Miller. Ja. Så vi får in förslag. Vi får ganska mycket mejl med folk som skulle vilja jobba med oss. Men vi sträcker också ut oss till folk som vi skulle vilja jobba med. Ja. Mm. Produktionen vi gjorde med Nowhere till exempel var Joakim Miller som tog kontakt med Louis Cole och Genevieve via mejl. Och så blev det av. Men så vi diskuterar, får in förslag från bandet och diskuterar. Dels i gruppen men också med andra band med där man och saker man. Och man känner sig lite osäker på om det blir det här bra. Vad tror ni? Det händer ju ibland också att en arrangör någonstans, de har en festival, de har en vision av att vi ska spela med en speciell artist. Och de hjälper till, eller de står ju för ekonomi och sånt där. Och då och passar det liksom vår profil och allting så här, då har vi gjort det vid några tillfällen. Det är väldigt kul. Ja, men det som är lite grann, jag tänker Norrbotten Big Band. Jag tänker att oftast ni samarbetar med någon, men det blir ju alltid på ert sätt. Så är det ju. Ni samarbetar, men ofta så, ja, kanske inte Maria Schneider, de kommer med egen musik. Men oftast när ni samarbetar med en så är det, då arras ju musiken för er. Eran. Det, på något sätt blir det ju så att även om Maria Schneider kommer med färdig musik, så det tror jag nästan, jag törs säga att merparten av det vi gör bygger på att det blir ett möte mellan oss och någon annan artist. Det är väldigt sällan som vi agerar akkompanjemang till någon som bara kommer och rider av sin repertoar, utan de som kommer att jobba med oss får ju liksom träffa oss och det paketeras på ett speciellt sätt. Precis. Det är fantastiskt. Finns det någon musikstil som är svår att tolka till storband? Vad tror ni? Jag tror inte att det finns något som är omöjligt, men det finns saker som vi har gjort mer eller mindre. Ja, och vad kan man säga något som alltså, mig veterligen så har vi aldrig gjort en ren reggae-produktion till exempel. Men det är bara vad jag vet inte om ni har gjort det. Nej, jag tänker. Vi har ju inte varit med så länge. Nej, precis. Men det är därför jag frågar. Just det. Dag Wag, saxofonist, var med i Norrbotten Big Band för länge sedan. T-Kopp hette han. Hette han T-Kopp? Ja, han var med på 80-talet. Ja. Fast det är det reggae, det kanske mer ska. Men ska reggae, är inte det liksom? Jo, det är ju nära besläktet. Ja. Annars vet jag inte vad som... Stråkkvartetter är ju speciellt. Det är väldigt svårt, jajamän. Och det finns fler. Country är ju sådär som man inte hör. Det skulle säkert kanske, liksom, det är sådär man inte hör. Även om det är bra musik sådär, så är det ingenting. Jag hör inte så mycket trumpeter och grejer. Men jag tänker att det skulle, country är väldigt besläkt, eller det är ju, inom country finns det ju en stil som heter western swing. Som är typ storband, fast med fioler och... Monigor och grejer. Wow. Alltså det finns potential till ganska mycket. Ja, känns det som. Ja, absolut. Eller hur? Är det verkligen nödvändigt att ha någon som står längst fram och viftar maniskt? Jag vet vem som frågar den frågan. Men vad är det som det var Joakim det? Milder själv. Konstnärledaren och orkesterledare. Är det nödvändigt?
Nej, inte ha någon som viftar maniskt. det är faktiskt ganska störande. Så svaret på frågan är ju nej. Inte någon som viftar inte maniskt. Nej. Men någon som leder är bra. Ja, någon som håller ordning på allting. Mm. Det kan vara en väldig fördel. I många program så är det bra med någon som visar när det ska vara ritarand och framförallt när man ska börja och sluta spela. Ja. Framförallt tänker jag väldigt mycket av det vi gör är ju inte bestämt i förväg. Mm. Just det. Och då behöver man någon som i stunden bestämmer att nu går vi vidare eller man har ett soloparti som inte är bestämt hur långt blir det här. Ja, just det. Och då någon måste ju då... Då han sträcker upp ett finger. Ja. Ja. Bra. Det är då det är dags att avrunda. Ja, är precis. Det så? Och sen kan det vara partier där det inte är där trummisen inte spelar utan vi spelar a cappella. Ja. Och då är det bra att ha någon som dirigerar. Mm. Hur är det? Har ni någon sektion som är viktigast? På tal om det där med trummen. Ja, vi såg den där frågan. Ja. Upplagt för tjafs. Ja. Det enkla svaret är ju naturligtvis att plocka bort en sektion så är det ju inte storband längre. Nej, precis. Och så såg jag att det kom en följdfråga om det nu inte var så. Och då tänker jag att då jag tror inte vi svarar på den frågan. Men jag tycker att det finns vissa instrument som är väldigt viktiga. Som det är svårt att spela när det inte funkar. Alltså, och det är trummor. Det är otroligt viktigt. Det är liksom en mindre rutinerad trummis eller något om man skulle säga. Det att spela storband med, det är liksom det skulle kunna jämföras med att sitta liksom i en buss med i Himalayas bergsvägar och chauffören är aspackad. Just det. Det är så. Ja. Om man är utan sömn. Ja, så är det. Ja, men och det vill man ju absolut inte. Nej, det vill man inte. Men Danne, det är en riktad fråga till dig. Jag undrar vilken ton Danne föredrar att börja på när han ska dra en cool räka på G7 till C-maj-7. Oj. Den kände jag att det här måste jag fråga. Jaha. Ja, men just det, man brukar ibland så pratar man så här first choice på ett akord så här first choice ton så här. Ja. Spänningen stiger. Ja, verkligen. Ja, det var en otroligt svår fråga. Allting handlar ju om vad man gör sen. Vi kanske ska återkomma till det. Ja. Du får fundera och så får vi återkomma om vi kör en till liten intervjutillfälle. Mm. Grejen är att man kan nog börja på vilken ton som helst faktiskt. Mm. Det viktiga är vad man gör sen. De två nästkommande. Okej. Okay. Det där ska jag vilja veta lite mer om sen. Men hörni, det var en hej massa frågor. Jättekul att få så många frågor. Och jag tror det kommer bli en fortsättning på det här. Så håll utkik efter fler tillfällen att ställa frågor. Tack. Tack själv. Tack.